Okay, it would go from ekohunan x op til 2 plus t o x plus 900 lika med 0. Okay. För vilket värde på a får ekohunan dubbelrot? Ska vi titta på dubbelrot? Det skulle se ut så här. A plus b i kvadrat är lika med 0. Det där är dubbelrot. Så det betyder, det skulle se ut så här. A upp till 2 är därmed 2ab är därmed b upp till 2 är lika med 0. Okej. Okay. Så om vi ska titta på vår ekvation då. 900 är ju 30 upp till 2. Så det betyder min a här är ju x, min b är ju 30. Så om jag skulle räkna den, x är därmed 30 upphöjt till 2 är lika med 0. Då har jag x upphöjt till 2 är därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 30 är därmed 900 är lika med 0. Om ni kan se här nu, den här delen är lika med den här delen. Okej? Okay? Så har vi 60x. Nej, jag ska inte använda grön. Jag ska använda en annan. Så 60x är lika med 10 ax. Så om jag dividerar båda led med 10 x med 10 x så får jag a är lika med 6. Så hittade jag en annan. Men samtidigt, om vi ska göra så här, a minus b i kvadrat är lika med 0. Då har vi också a upphöjt till 2. Subtraherar med 2ab addera med b upphöjt till 2 är lika med 0. Så det är samma sak där också. Alltså jag har negativ. Jag tar röd igen. Negativ 60. Alltså om jag ska skriva på det här sättet då. Så har vi x subtraherar med 30. Parentes i kvadrat är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 30. Addera med 900. Det är fortfarande positivt. Det är fortfarande viktigt att vi får positivt till båda. Är lika med 0. Det vill säga den här är lika med 10 ax också. Så negativ 60x är lika med 10 ax. Det vill därför med 10 x. Så a kan ha också negativ 6 som värde. Ett annat sätt att ni kan göra med den här är Picke-formel. Ett annat sätt att ni kan göra den här Picke-formel. Så Picke-formel säger så här. Vi har x, om vi tittar, om jag ska sudda allt den här som jag har skrivit här då. Vårt p, x är lika med negativ p genom 2 plus minus roten ur. P genom 2, parentes i kvadrat. Minus q. Vårt p här nu är ju 10 a. Alltså förutom bara med den x så har vi 10 a. Så har vi vårt p är ju 10 a. Och sen vårt q är 900. Så om vi ska använda den. Alltså negativ 10 a genom 2 plus minus roten ur. Inte negativ. 10 a bara. Genom 2 i kvadrat subtraherar med 900. Och det om det är ju dubbelrot, det ska vara, jag ska ringa in den. Den här hela är lika med 0. Det är den som är viktig att ni förstår. Så det ska vara 10 dividerat med 2 är 5. Upphöjt till 2 det är 25. A upphöjt till 2. Minus 900 är lika med 0. Det ska vara lika med 0. Addar vi båda led med 900. Så har vi 25. A upphöjt till 2 är lika med 900. Dividar vi båda led med 25. Så får vi A upphöjt till 2 är lika med 900. Dividar med 25. Det är 36. Ja, säger min räknare.
Tarviruten ur aboda. So a elikamet positive negative 6. Som vi har fått här, positive 6 och negative 6.